Elsa här från Elsas bokhylla. I dagens video tänkte jag prata om biblioterapi, eller litteraturterapi tror jag att det också kallas. Det är en terapiform där man läser böcker, litteratur, och sen pratar om dem i en grupp. Man pratar om just det ämnet den boken tar upp. Det kan vara allt ifrån döden till andra lite tunga ämnen, eller så behöver det inte vara så tunga ämnen heller, utan biblioterapi är någonting för alla, inte bara de som är sjuka eller psykiskt instabila. Och vi som är bokslukare här vet ju redan att böcker läker sår, så det här är inget nytt för oss, men Det har nyligen blommat här i Sverige, vilket jag tycker är jättebra. Förra året, hösten 2017 tror jag, fick Sverige sin första utbildning, högskoleutbildning inom biblioterapi. Eller om det var högskolekurs. Hur som haver så var det i alla fall, man får högskolepoäng om man pluggar den här biblioterapikursen eller utbildningen. Så jag tycker att det är en väldigt, väldigt intressant och viktig ämne, biblioterapi, och därför så tänkte jag att jag skulle ta upp ett par böcker som har hjälpt mig och som jag tror hjälper andra i olika situationer eller olika faser i livet som man faktiskt är ibland. Så det är det jag tänkte göra. Jag kommer inte ihåg hur många böcker jag har här, men jag har ett par stycken. Och förresten, för er som är intresserade av biblioterapi och lite mer nyfikna och inte har koll på det, så länkar jag några väldigt bra artiklar och sidor i beskrivningen så ni kan läsa mer om biblioterapi. Men nog om det, nu kör vi helt enkelt. Döden kan vara någonting som är väldigt tungt. Det är ingenting som vi kan undvika, det är en del av livet, men det betyder inte att det är lätt att handskas med det. Det finns tre stycken böcker som jag tror och tycker kan hjälpa när man läser dem. Och den första är Love Letters to the Dead av Ava Delaria, tror jag hon uttalas. Den här boken handlar om, jag lägger den här bak, ska vi se. Laurel, som har förlorat sin syster i en olycka. Och en dag så säger hennes lärare i engelska att klassen ska skriva brev till döda, en död person. Och då tänker väl läraren främst att de ska skriva till en historisk död person, någon kung eller så. Men Laurel bestämmer sig för att skriva brev till kändisar som Kurt Cobain. Amy Winehouse skriver hon brev till, och i de här breven till de här kändisarna så kommer känslor fram, och man får veta vad som egentligen hände med hennes syster och hur hon hanterar det. Och jag tror att det här är ett bra sätt, jag tror att den här är bra att ta upp döden, om hur svårt det kan vara att handskas med det, att faktiskt acceptera och gå kring det som Laurel gör, istället för att verkligen prata med den hon, eller skriva brev till den hon faktiskt verkligen vill skriva brev till, och istället så gör hon skriver hon utanför, eller ja, hon skriver liksom till andra som är lite lättare. Jag tror att det här kan vara, går man igenom någon sån förlust, så tror jag att det här kan vara ett sätt att kanske få inspiration att skriva brev. För mig har skrivandet varit ganska terapeutiskt också. Så det här är, jag tycker det där tar upp väldigt bra, han ska väldigt bra med ämnet döden. En annan bok som jag tycker också handskas bra med döden är den här. Grief is the thing with feathers av Max Porter. I den här så får vi följa med en man som har förlorat sin fru och två pojkar som har förlorat sin mamma. Den är poetiskt skriven, den är alltså väldigt enkel och tunn. Och det som är speciellt med den här är att grief, sorgen, bär fjädrar. Alltså deras sorg, den här familjens sorg när de har förlorat sin fru eller sin mamma,
tar form av en kråka, tror jag det är. Ja, en fågel i alla fall. Och i de här dikterna så får man lära, så får man se hur på ett väldigt vackert sätt, väldigt, språket är väldigt vackert. I alla fall så får man i alla fall se, eller inte se, läsa om hur de handskas, hur de har olika, hur de handskas med förlusten av närstående. Och jag tror att den här är lite enklare, lite mycket metaforisk, självklart. Men också väldigt vacker. Så jag tror att det här kan vara, den är väldigt vacker och lite lättsammare än en full tjock bok om döden och sorgarbete. Som det kan vara. Så jag skulle nog, jag tycker det här är väldigt bra när den tar hand om det här tunga, jobbiga ämnet som döden. Så det är en bra bok. En annan bok som jag tycker är väldigt, väldigt bra är Sju förtrollade kvällar av Mårten Sandén. Jag trodde jag hade den hemma i hyllan, men jag hittade den inte. Jättesorgligt, men den här skulle jag nog rekommendera för yngre läsare. Mycket, mycket yngre läsare. Det handlar om en pojke som förlorar sin bror. Och han går och hela familjedynamiken blir helt förstörd. Vi pratar om föräldrar som förlorat barn. Vi pratar om en ung pojke som förlorar sin idol, sin storebror. Och vi följer med den här pojken, nu minns inte jag vad han heter tyvärr. Men vi får följa med den här pojken då han tar sig igenom den här förlusten och försöker anpassa sig till den nya världen som den plötsligt blir. Men en dag så får han 7 biljetter, biobiljetter till en nedlagd biograf. Och den är ju nedlagd liksom, tänker han. Han förstår inte varför han har fått de här biljetterna. Men så visar det sig att för varje kväll så går han och tittar på en film. Och det är väldigt magiskt alltihopa. Jag tror att den här är jättebra att ta upp med yngre läsare. Om man är förälder eller så. För att den pratar om sorgarbetet och döden och andra tunga ämnen. På ett väldigt, väldigt, väldigt bra sätt. Så 7 förtrollade kvällar av Mårten Sandén är jättebra. Otroligt bra. Och ibland så känner man sig lite lost i livet. Man måste börja om. Man är ibland tvungen till att börja om. Inte att man vill börja om, men någonting händer i ens liv och man känner att nu måste jag tyvärr börja om. Då finns det 3 böcker som jag tror, eller nej, 2 böcker som jag tror är väldigt bra. Att känna sig igen sig och känna sig lite, man blir lite stark av dem. För att jag tror det är det som är grejen med böcker också, att inte känna sig ensam, att alla andra, att någon annan känner likadant och att få läsa om deras liksom väg till att hitta sig själva igen eller vad det nu kan vara. Och den första boken jag vill prata om är Små citroner gula av Kajsa Ingemarsson. Den är jätterolig och väldigt, väldigt lättläst. Vi får följa med Agnes som en dag förlorar allt. Hon förlorar jobbet på jättefancy pansy restaurang och hon förlorar sin pojkvän, allt på en och samma dag. Och allting känns jättedåligt och bara skit. Men så en dag så får hon en opportunity, vad heter det på svenska, en möjlighet att starta eget. Så hon hoppar på och bara kör på. Jag tycker den här boken, ja, att jag hade när man är i den här situationen och tänker, oh shit, hela min världsbild, bara inte världsbild kanske, men hela ens värld och vardag rubbas som man måste börja om, så är den här otroligt bra. För Agnes är en jätterolig karaktär, stark och påhittig, måste jag säga. Så att jag skulle rekommendera den här för någon som vill känna igen sig eller få lite inspiration om vad andra gör. Så jag tycker den är jättebra. En annan bok som också får en att känna sig stark och glad när man är i en där situation är den här. Britt-Marie var här av Fredrik Backman. Nu är det så att Fredrik Backman är en av mina absolut favorita författare. Allt han skriver tycker jag är bra, så ni vet.
Så det kanske bara lovprisan här. I Britt-Marie var här får vi följa med Britt-Marie som efter 40 års, tror jag, 40 plus i alla fall, års äktenskap gör slut med sin man. Skiljer sig från honom, han är ingen bra längre. Och flyttar ifrån allt hon vet till en liten, liten by någonstans. Och får börja om helt enkelt. Och det enda Britt-Marie kan är att vara hemma. Hon med barnen. Hon har alltså varit hemmafru och kan ingenting annat. Så när hon ska försöka hitta ett nytt jobb och för att försörja sig själv så står hon där med en relativt, enligt samhället då, tom CV. Men hon kan ju jättemycket, men ingenting som samhället behöver, känner hon. Så hon, men det finns ett jobb som hon får och det är fotbollstränare till ett par ungdomar i den här byn då, i den här stan. Och därifrån tar det fart. Här igen, behöver man, är man lite loss i livet och bara, vad ska jag ta mig till? Man måste börja om, behöver lite inspiration, behöver någon som har varit där, som också liksom gått igenom det här. Så är Britt-Marie var här, en av de bästa böckerna jag någonsin kan tänka mig i den här situationen, i den här livsfasen. Rolig, sorglig, men ändå med en gnutta hopp och kärlek i den här. Den är fantastisk, så den skulle jag också rekommendera. Ibland så känner man sig ensam. Ensammast i hela världen. Man kan vara i ett rum av fullt med folk och ändå känna sig jätteensam. Ibland har man såna här faser, ibland har man såna här situationer liksom, när man hamnar i och man känner sig alldeles ensam, ingen förstår en eller sådär. Då tycker jag om att läsa om människor som på ett bra sätt avdramatiserar livssituationer. Jag är dålig på att avdramatisera någonting, men det är just det att avdramatisera liksom att man är inte ensam. Den här personen går igenom det här och ändå så går det jättebra. Sånt tycker jag om att läsa. Och den första boken jag tänkte jag skulle prata om är faktiskt en bok som jag inte tyckte om så jättemycket, men jag tror ändå att den är väldigt viktig och väldigt bra i det här sammanhanget. Och det är Dubbla slag av Malin Persson Giolito. I Dubbla slag får vi följa med Hanna som har blivit gravid. Vi får följa med Hanna som jobbar, som är en advokat, jätteduktig advokat som jobbar på en jättebra advokatbyrå i Sverige. Och så blir hon gravid och behandlas annorlunda. Jag tror att det här är en bok som kvinnor överlag inte pratar så mycket om. En situation som kvinnor inte pratar om, att man förlorar ju nästan till ett år minst när man blir gravid. När man bestämmer sig för att skaffa familj. Då tar karriären, då får karriären ta en smäll, i alla fall en viss tid. Och jag tror att det är en sak som många inte pratar om, kanske för att man är rädd för att märka som att man är en dålig mamma eller självisk på något sätt, vilket jag absolut inte förstår överhuvudtaget. Du kan både vara mamma och karriärist. Och liksom ändå, bara för att du vill ha en bra karriär eller fortsätta betyder inte att du är en dålig mamma eller att du inte älskar dina barn. Så jag tror att det här är en sån som tar upp någonting som när man känner sig ensam och ingen förstår den, så tror jag att man tar att läsa den här boken och där Malin då tar upp någonting som jag tror man inte pratar om så mycket. Det är bra. Då ser man, nej men jag är inte ens, det finns folk som går igenom det här och ändå så funkar det. Det går liksom. Och det går ju, det gör ju det. Och det är det som är grejen med den här boken och med litteratur överhuvudtaget, att det går ju, livet går vidare, man är inte ensam, man går aldrig igenom någonting, och det här tror jag är någonting som många kvinnor kan relatera till faktiskt, och därför så tror jag att den här boken är bra när man känner sig lite ensam eller att man behöver läsa om någon som går igenom någonting väldigt, väldigt jobbigt och att det går bra sen. Den andra boken jag tänker tipsa om är den här. Jacqueline Woodsons En brun flicka drömmer. Det här är en självbiografi om Jacqueline Woodson som faktiskt vann Alma-priset, inte för så länge sedan utan nyligen. I alla fall, det här är en självbiografi av henne och då får man följa med henne från födsel till vuxenlivet så att säga. Där hon beskriver hur det var att vara afroamerikan i USA.
i södern men också i storstäderna så där. Och det här tycker jag är, det som är så bra med det här är att hon har inte haft det enkelt. Hon har haft ett väldigt tufft liv. Man får följa med hennes familjedynamik, hur den förändras och människor som kommer och går. En dödsfall i familjen, vänner som kommer och går, utbildningar och allt det där får man följa med. Och hon skriver på ett sådant avskalat, avdramatiserat sätt. Trots att det faktiskt vissa situationer är så hårda, så jobbiga. Men hon skriver utan laddade ord som blir överflödiga. Utan med en mening, enkel mening kan hon få en att verkligen känna smärtan. I den situationen. Och det är också en sak som jag tycker är väldigt inspirerande och väldigt, väldigt befriande att läsa om, är just andra människors styrka. När man känner sig ensam och tror att man är den enda som går igenom en jobbig situation, så kan man läsa en bok som Jacqueline Woodsons och se hur tufft någon kan ha det och ändå, precis som Giolito, så tufft det kan vara men ändå att det löser sig på något sätt. Att man inte är ensam om att försöka få vardagen och känslorna att gå ihop. Så det här är en jättebra bok, jag rekommenderar den väldigt mycket. Den tredje boken jag vill rekommendera i den här kategorin, eller vad man ska säga, är faktiskt en faktabok. Jag vet inte hur många som kommer hålla med mig här, men det är den här. Richard Dawkins, The Greatest Show on Earth. Det här är alltså en faktabok, och den här är just på engelska. Men Richard Dawkins är evolutionärsprofessor, eller professor i evolutionärsteori. Och här får vi följa med, här pratar han om evolutionsteorin överhuvudtaget. Han går in i detalj i just den här. Allt började ju med Charles Darwins On the Origin of Species, den boken, och han tar fart därifrån och även går tillbaka till den boken och berättar lite mycket om den. Richard Dawkins är ju en av mina stora idoler, jag tycker han är extremt bra och väldigt rolig, och hans böcker är jättebra. Jag har alla hans böcker förutom en som inte går att få tag på, men otroligt bra. Och det, du vet, när man känner sig så där ensam och allting är trist och alla är så himla lyckliga och snygga på Instagram och Facebook och man tänker att man är världens sämsta eller olyckligaste person, så är det ganska bra att liksom läsa om evolutionsteorin, om hur liksom att, ja, människor, det är inte så farligt, avdramatiserat, det är ändå bara evolution liksom. För mig är det väldigt tröstande. Jag tycker det här är extremt intressant bok. Är man lagt åt det här hållet så borde man läsa alla Richard Dawkins böckerna. Och det har jag gjort och jag älskar dem allihopa. En annan kategori som jag tänkte skulle ta upp är inspiration. Ibland mår man bara som man mår. Det kan vara höst och det är skittråkigt. Jag tycker inte hösten är så rolig, jag blir lite deppig. Men då behöver man få inspiration av människor man beundrar. Och då har jag två böcker och två personer som jag tycker faktiskt om att läsa om ibland, eller gå tillbaka till vissa stycken och läsa om. Och det är, den första boken jag tänkte ta är What I Know For Sure av Oprah Winfrey. Jag har den inte fysiskt med mig här, men det är så här små korta berättelser av Oprah Winfrey där hon gått igenom en viss situation och lärt sig någonting av det. Och den är väldigt, väldigt bra. Otroligt lättsam och inspirerande. Jätteinspirerande. Hon är väldigt klok, den där Oprah Winfrey. Så det, ibland behöver man inspiration. Ibland är man fast någonstans. Ibland är man fast i en situation och man mår dåligt. Och då blir det en bubbla av det. Och då behöver man komma ut ur den. Och för mig är det väldigt, väldigt bra att få lyssna på till exempel Oprah Winfrey. Som delar med sig av sina livserfarenheter. Och det är också en bok jag rekommenderar. Den andra boken jag tänkte ta upp och den sista är den här. Stina om Stina och konsten att intervjua. Stina Lundberg Dabrowski är ju journalist. Jobbat inom SVT i många år. Och är en av mina stora idoler. Jag tycker hon är jättebra.
Och i den här så, det här är lite av en självbiografi. Där hon istället för att bli inte lurad av, förresten, bli inte lurad av titeln, konsten att intervjua. Det handlar väldigt, inte så jättemycket om journalistik och intervjuteknik, utan det här är väldigt smart gjort. Hon använder olika situationer, olika intervjusituationer där det har gått käpprätt åt helvete åt henne. Alltså det har gått jättedåligt. Och hon berättar om just de situationer där det faktiskt har gått dåligt för henne. Och det är där jag tycker det är så himla väldigt inspirerande. Istället för att man skriver den här intervjun som blev så bra för att det här. Utan istället så skriver hon den här intervjun blev så dålig, det gick så dåligt. För att det här, och jag lärde mig det här. Samtidigt som hon väver in sitt eget liv och den situation hon var i, den fasen hon var i när hon gjorde den här intervjun till exempel. Och det är jätteinspirerande för mig som är faktiskt stort fan till henne, av henne. Och även om man inte är fan, så, eller vet om hon är eller gillar henne, så tycker jag den här boken är väldigt värd att läsa. För att då kan man tänka, då tänker man hur privatlivet och det yrkeslivet liksom kan föra samman och hur intressant det är att man faktiskt inte vet vad, ibland vet man inte vad kollegorna verkligen går igenom. Och det är en inspiration för mig i alla fall. Jag tycker om att lyssna, jag tycker om att läsa den här. Jag brukar gå tillbaka till den ibland och läsa. Den är fruktansvärt bra. Välskriven och skriven på ett sätt som får henne att, ja, men hon känns väldigt jordnära. För att hon är väldigt öppen. Hon berättar väldigt mycket om sitt eget privatliv och de jobbiga delarna. De jobbiga faserna i livet. Hon tar upp väldigt mycket som är jobbigt på ett avdramatiserat, jag älskar det ordet, men avdramatiserat sätt som gör att man kan relatera väldigt bra. Så det här är en väldigt bra bok också. Biblioterapi. Det var det. Det är de böckerna jag tänkte som har hjälpt mig och jag tror kan hjälpa andra i olika situationer. Det finns såklart hur många böcker som helst. Jag är jättenyfiken på vad ni tycker. Har ni hört talas om biblioterapi? Och finns det några böcker som ni tror är jättebra i vissa situationer? Dela gärna med er. Men det här var i alla fall en liten del av många böcker som jag tror kan hjälpa när man är i olika situationer. I alla fall, det var allt. På återseende.